Detta är den lilla hunden som kommer och hälsar på ibland, som vi ger mat. Det är lite mörkt nu. En Anja. Och så runt här har vi en med. Sebastian, som är här och äter också, den gula katten. Ja, och Sebastian, han är pappa till två av dessa. Och det är mamman som är närmast kameran. Det är lite svårt att få skärpa här. Mamma, om du med. Ja. Det är systern.